Nu har vi ätit och idag har vi åkt skidor, men nu ska vi dra ner till några epa-raggare. Nu är vi vid Kalle och Filip. Vi kan fram en led one per more. Ja. Pappa gillat. Ja, de är där, kolla. Kan du säga något om den då? 945 va? Från Tyskland. En B200F. Ja, nu drar vi en sväng. Får vi se en sladd? Ja, det var riktigt bra sladdar. Nu ska vi ha när vi kan åka med. Epa här på en parkering, men så var vi inlåsta. Det stängdes igen en boom, så nu kom vi inte ut därifrån. Så nu måste vi hitta någon som kan låsa upp den här boomen. Och nu får vi ringa något nummer så vi får tag i en kod så vi kan åka ut. Vägen där boomen var, men sen skulle vi ta en annan väg. Men då var det, de har liksom plogat igen den här vägen, så nu sitter vi fast här. Så måste vi försöka backa upp, men det bara slirar. Så vi får putta. Så, en nepa upp i alla fall. Nu är det bara nästa. Tjena tjena och välkomna till ny dag. Nu börjar jag dra ihop lite afterski. Och de andra är redan där nere. Jag ska bara klä om nu och dra på mig skidorna och åka ner. Ja, där är vi idag, där är typ, vi har åkt skidor hela dagen. Och nu ska vi ner på afterski och sen är det kvällsåk. Så häng med på det här så ses vi snart. Dra ner! Och finskorna är på såklart. Man kunde ju välja då antingen att åka vägen fram dit, där är afterski, eller ta liften. Så jag tar ju såklart liften. Det är så jävla jobbigt. Men det är jävligt kul att åka skidor. Där, nu är vi framme. Bara gå in. Tjena! Mamma, är det bra? Ja, lite. Vilken liten hall då? Nu snart så här. Nu kör de här Vicky här. Gud då! Vi kan köpa jägerhalsstyrklar. Och nu var vi på afterski. Och nu ska vi åka kvällsåk här i Orsa Grönklittan. Hem och käka, va? Jajamän. Båda benen. Bra. Vad fint. Hem och käka. Ja, precis. Jag är hungrig nu om man säger. Ja, vad blir det för mat idag då? Nyårsgryta. Ja, men vad är det då? Ja, men det är köttgryta med whey och potatis och kött. Är det? Ja, det är gott. Ja, det blir bra. Vi hörs sen. Jag har åkt för idag då. Hem och äta nu då. Nu ska vi in och äta, det bara stinker mat över hela jävla fjället. Hejdå! Ja, nu har vi kommit hem från skidbacken och har vi tagit för oss lite mat. Det märks! Tack så väldans för ni hängde med på denna dag.
Då ses vi i nästa. De här två dagarna. Ja, de här dagarna. Och då ses vi i nästa vlogg. Hej då! Hoppas hej! George, George, vår vän i djungeln, han till vänster här. Se upp och träda där. Han jagar sin föda utan att döda. Har hjälp av sin vän, en apa kallad apa. Ta grepp om sin elefantkäpp. Och Maggie och Ursula tar sig en stepp. Jag sa George, George, vår vän i djungeln, han i bilden här. Nicole Elisabeth.